Då så, då har vi kommit till fredagssoffan den 12 juni. Och sista fredagssoffan, den sitter jag här med. Ja, vem sitter jag här med? Ja, det är mig det. Ja. Mikael Hedberg heter jag. Mikael Hedberg, och du är på vilken förvaltning? Fritid och folkhälsoförvaltningen. Ja, just det. Och vi kan börja lite grann med dina arbetsuppgifter, Mikael. Du står ju som fritidsutvecklare i telefonsystemet här, Nicen. Ja. Vad gör en sådan? Ja, det kan man fråga sig, men jag jobbar ju mycket med föreningar. Ja, det vet jag. Och framförallt så är det ju hjälpa föreningar. Nya föreningar framförallt, och det är inte så lätt med stadgar, protokoll, bokföring. Så mycket tid går åt till det. Sen betalar vi ut bidrag till alla typer av föreningar. Sen sitter jag med i en hel del arbetsgrupper, jobbar med integrationsfrågor tillsammans med arbetslivsförvaltningen. Jag är med i arbetsgrupp för finsk förvaltningsområde. Och sen har jag varit med i lite olika projekt. Ja, till exempel arbetet för fram Träffpunkt Simonsland, som är då. Där har vi varit, Göran och jag. Där har ni varit, jag var bra. Då behöver vi inte prata mer om det. Nej, men du har suttit med i den gruppen också. Okej. Ja, det är klart att det här med fritidsdelen, den berör många olika förvaltningar då. Liksom, och du nämnde integrationen där också. Då, ja. Utbildningsbakgrund. Du har varit i kommunen ett tag, va? Ja, ett bra tag. Jag började 79. 79, ja. Jag har jobbat då 10 år på olika bad först, och sen har jag jobbat med föreningar, men även med personalfrågor och kvalitetsfrågor. Ja, just det. Du är lite inventarie, precis som jag. Precis. Jag har varit här sedan 70-talet. Jag vet inte ungdomarna vad det är för någonting liksom. Du, det här med O-ringen, vi måste komma in på det också. Det är ju det stora eventet här nu i sommar för alla boråsare som blir berörda av detta på ett eller annat sätt. Ni har planerat länge för detta, några år eller? Vi har planerat länge. Jag har hört att Borås var med i Eksjö 2009. Ja. Och då trodde man att man skulle få O-ringen 2013, men så blev det inte, utan det gick till Boden då. Ja. Men sen 2010 så fick vi det i år 2015. Ja, det är 5 år. Ja. Du, det är inte bara fritid och folkhälsa, utan det är andra förvaltningar och bolag som är med. Berätta om de andra. Vilka är det mer som är med berörda? Man kan säga att i stort sett hela kommunen är på något sätt engagerad. Men det är framförallt fritid och folkhälsoförvaltningen. Servicekontoret. Ja, just det. Tekniska har ju jättemycket. Borås Energi och Miljö. Borås Elnät. Marknadsföringsmässigt. Borås. Ja. Lokalförsörjningskontoret är med lite. Ja. Stadskansliet. Så ja. Alla berörs lite grann. Ja. Ja, men det är väl bra. Då kan vi dra nytta av varandra. Ja. De olika förvaltningarna och så. Ja, O-ringen, de har ju en egen organisation också med sin general. Jag fick ju inte kalla dig för general, utan du har ju den här Maria Kraft Helgesson här, ja, som är generalen för alltihopa där. Hon är general, ja, för O-ringen organisationen, och hon har ju jobbat flera år som general för O-ringen organisationen och heltidsanställd för det. Heltidsanställd först halvtid och sedan heltid också. Mm. Sen har de en till då, Mikael, som också jobbar framförallt med marknadsföring. Ha. Och sen har de en jätteorganisation bakom sig. Ja, med frivilliga. Jag har förstått att det är hur många som helst som jobbar med det. De räknar med ungefär 1500, varav en del har jobbat sen jag började 2012, eller ännu tidigare då, så att de gör ett jättejobb. Ja, det är fantastiskt. Utan den här frivilliga så hade vi inte kommit någonstans. Nej. Du, praktiskt så är det ju, man bygger alltså en O-ringen by. Helt med vatten och avlopp och alltihopa. Ja. Servicekontoret är inne och Servicekontoret, Borås Energi och Miljö. Ja, just det. De är också Borås med. Elnät. För kommunikationerna där då. Ja, så att tekniska.
Det är ju meningen att det ska bli lite över 2000 campingplatser. Så det är enormt stort. Ja, ja, man ja. Kan bara jämföra med djurparken då, som har 380 totalt campingplatser. Ja. Så ja, det är enorma ytor. Det är enorma ytor som beläggs där. Och i den här Oringenbyn där har ni en massa aktiviteter också. Det finns matställen och lite till varje. Kan du berätta om det? Det finns matställen, fikaställen, utställningar, försäljningar. Så man räknar med mellan 50 och 60 utställare. Ja. Och försäljningsställen då. Ja, just det. Det är lite sån bås då. Ja, och sånt. Ja, man visar upp och man säljer. Och ja, man marknadsför sig helt enkelt. Ja, Team Sport, jag har ett jättetält med försäljning. Ja, ja, det är klart. De tar chansen också. Liksom. Lite kommers där. Ja. Ja. Du, det här med det är mycket som satsas tävlingsmässigt då. Så är det alltså 5 etapper. Och det startar på söndagen, sa du? Eller hur? Ja, det är ju 5 etapper. Ja, när börjar det då? Och, vilken datum? 15, vad var det? På lördagen, ja. Det börjar onsdagen den 15, då är det öppningen utav campingen. Ja, så var det. Sen på lördag så är det själva invigningen och den kommer att ske på Borås Arena. Ja. Och där är det något som heter AXA-stafetten. Det är en stafett för ungdomar. Ja. Distriktslag kan man säga att det är då. Ja. Och så blir det lite underhållning, lite modevisning. I och med att vi är i Borås här, ja, så gäller det att passa på. Ska ju det vara naturligtvis. Ja, ja. Och sen börjar tävlingarna på måndagen. Eller på söndagen, på söndagen. Ja, på söndagen. Kör de. Och då kör de i Mark? Då eller? Kör de i Mark, ja. I Fritsla. Ja. Och sen är det Tranemo kommun, Länghem. Ja. Och sen på tisdagen så är det vilodag för alla utom eliten som kör en sprint här inne i stan. Ja, det blir ju spektakulärt. Ja. Då gäller det för båsarna att komma hit och titta. Ja, ja, ja. Och då springer de in i stan. De springer in i stan, ja. Börjar upp i Vallelundsparken här uppe. Och sen under Kungsleden. Ja, ja. Och så följer man då de tävlande på storbildsskärm på torget. Ja. Och så är det målgång där. Ja, storbildsskärm säger du. Hur kan man följa de tävlingarna? Radion sänder naturligtvis. Radion sänder hela tiden i stort sett. Och sen är det då lite webb-tv och grejer också. Lite webb-tv, ja. Mm. Ja, sen inte nog med att man springer, men cyklar ju orientering också, såg jag i någon av tidningarna här. Cykla med kartan. Precis. Ja, aldrig hört talas om. O-ringen är ju betydligt mer än 5 dagars. Det tänker man inte på, men finns mountainbike-cykling, 3 dagars. Okej. Okay. Och det kommer att vara uppe på skidstadion. Ja. Och så finns det pre-orientering. Det är alltså för personer som har svårt att röra sig. Ja, just det. Rullstolar ska man kunna åka runt med. Och det är också 5 etapper. Som är inne i stan här. Kyppe, Byttorp, Gransmåsen. Ja, vi är ju duktiga på det här med tillgänglighet. Ja. Vi har ju till och med fått pris på Rostad. Då får vi ytterligare en anläggning här då. Och det är Arvsfonden vi har fått pengar för detta, eller? Ja, O-ringen organisationen och Borås stad sökte pengar utav Allmänna Arvsfonden. För ett projekt då att man skulle göra O-ringen tillgänglig för alla. Och då är det framförallt för sådana med intellektuellt funktionshinder. Okej. Och då bygger man upp banor på Kransmossen. De ska vara anpassade för olika funktionsnedsättningar då. Ja, ja, ja. Ja, det är Lena Mellblad och Petri Pitkanen. De blir ju glada här nu då också. Ja, de har gjort ett steg ytterligare i det jobbet som de lite grann leder, kan vi väl säga då. Va? Ja, de har varit med i arbetet där. Ja, de har varit med där också. Ja, hur påverkas den här vanliga boråsaren här nu? Du sa det att någon tisdag där, då är det fullt ös in i stan och så här. Men sen blir det väl lite besvärligt också för Boråsen. Det blir lite avstängningar utav vägar och grejer där vi får naturligtvis en massa klagomål. Information är ju alltid svårt. Ja. Hur man än informerar så är det alltid svårt. Ja. Men gångastvägen kommer att vara avstängd under onsdagen. Ja. När etappen är på Kransmossen. Ja.
Ja, just det. Då deltagarna ska ta sig över gångaste vägen. Men i övrigt så flyter det på. I övrigt flyter det på bra, tror vi. Vi kommer att ha enkelriktat Strandarhetsvägen också, ha parkeringar längs Strandarhetsvägen. Ja, det är klart det är mycket bilar som kommer in här också naturligtvis. Ja, det blir vi planerar, räknar med upp till 3000 bilar då, så att det går åt mycket parkeringar. Ja, det gör det ju verkligen. Du, hur många är det som kommer att tävla? Har du någon siffra på hur många som ställer upp här? Det är ungefär 11 500 anmälda idag. Ja. Vi räknar med 16 17 000. Som ska tävla? Som ska tävla, ja. Ja. Och sen har de med sig sina anhöriga och lite runt omkring. Sen har de med sig lite runt omkring, ja. Men... Så 20 000? Ja, 20 25 000 räknar vi med någonstans där. Det blir så pass, ja. Så det blir liv och rörelse. Ja. Och samtidigt lite puls. Och det blir lite uppträdanden och grejer också. Det är lite evenemang runt omkring. Du nämnde ju arenan där inledningsvis. Precis. Då. Det börjar ju egentligen redan på torsdag med torsdagskvällen. Ja, innan då. Sommartorsdagen. Ja, sommartorsdagen. Och sen är det invigningen. Ja. Och sen är det sprinten på tisdagen kommer också vara ett uppträdande. Ja, och sen har du nästa torsdagkväll. Ja. Och sen har du orienterarna då avslutningsfest. Ja, så det är, kör på lite fest där också på lördagen. Ja, ja. Ja, vad säger jag sen? Jo, jag har läst de här tidningarna också. De är ju bra, det är ju informativa. Vi kan väl visa den här också, det är den senaste då, nummer två. Kommer det ytterligare någon eller? Det kommer ingen med inriktning mot Borås, utan nu är det Sälen nästa. Jaha, ja, då gör det de blir lite, ja, du gör ju de reklam för sig. Reklam för sig då liksom, va? Ja, nej, men de här finns ju ute i våra förvaltningar, så att passa på att läsa lite grann om det där. Så, och det är ju lite sponsring här också på de olika etapperna. Du nämnde Mark och Tranum och Limmare där, och sen så Borås en egen etapp, och sen etapp, så var det då två företag som har två etapper där också. Yeah. Ja. Och efter tävlingarna, vad gör man åt det här stora området med där man har kampat? Vad har du vet? Ja, meningen är ju från början att det ska bli industriområde. Industriområde. Och det är ju tänkt för industriområde. Ja, ja, ja. Sen har man ju diskuterat olika. Ja, jag såg det var någon utav kommunalråden var väl ute och tyckte att det skulle bli eventuellt då. Evenemangsområde har också hört ryktas om. Ja, just det. Vi får se. Ja, det får politikerna bestämma. Jag tänkte säga här, går det att mäta i pengar det här med detta vinne? Det kostar bara att stå en massa här skattepengar och så, eller? Nej, turistekonomiskt så är O-ringen en fantastiskt bra affär. Det är det, ja. Vi räknar med att turistekonomiskt får in cirka 150 miljoner. Ja, ni hade samt att det är jättepel för Borås. Ja, det är det visst. Jag skojar ju bara med det naturligtvis. SM-veckan var ju en fantastisk succé här också. Vi hade mycket reklam. Vi hade mycket reportage i SVT och TV4 och så här. Så att, har ni räknat på hur mycket ni fick in på SM-veckan? Ja, turistekonomiskt tror jag det var mellan 40 och 50 miljoner. Ja, och detta är så mycket större. Ja, deltagarna stannar ju mycket längre här. Ja, just det. De flesta är ju här minst en vecka då. Ja, precis. Under SM-veckan så var de kanske här två, tre dagar bara. Ja, det är bra, Mikael. Gör du semester, det får du väl ingen i sommar då? Eller får du någon? Jag ska ha en vecka efter midsommar. Ja, sen ska jag jobba fram till jobbar. Ja, efter O-ringen. Ja, just det. Ja, vi får väl semester också så småningom. Det är då Marie Ingvarsson och Göran Björklund och jag, Janne Persson. Vi rattar ju det här med fredagssoffan. Och vi tackar för det här, det sista programmet då, ja, som jag sa. Och vi tackar för säsongen och jag tackar Mikael för att du kom hit och berättade om O-ringen. Jätteintressant. Och önskar dig trevlig helg, Mikael. Detsamma. Och tack för att vi kom hit. Ja, och vi önskar er trevlig helg också.